Då ska jag teckna ett uttryck för antalet punkter i den ente figuren. Jag börjar med att räkna hur många punkter det finns. I figur nummer ett så finns det fyra stycken. I figur nummer två så finns det två, fyra, sex stycken. Och I figur tre så finns det två, fyra, sex, åtta stycken. Och som ni ser så från figur 1 till figur 2 så ökar antalet punkter med en både på den ledden och på den ledden. Och i nästa här så ökar det återigen med två stycken. En där och en där. Så ökningen här är ju då två. så här. Så differensen mellan två stycken på varandra följande tal då i den här talföljden. Det är två. Så jag tar två multiplicerat med en. Och så ser jag vad måste jag kompensera med för att få den första figuren. Ja, här så är det ju fyra stycken punkter. Fyra där va. Så två gånger ett det blir två. Så jag måste lägga till två till. Så Uttrycket för antalet punkter i den ente figuren kan skrivas på det där sättet. då.